Hej! Nu tänkte jag visa er hur en uppdatering av insulinpumpen Tandem T-Slim går till. Och vi har pumpen. Vi har en original laddningskabel som man fick i sitt startkit när man fick sin pump. Och vi har ett uppdaterings-ID kopplat till det serienumret som är för min pump. Och jag har också gjort den här webbutbildningen som behövs för att kunna få uppdaterings-ID och fått ett certifikat som jag har skickat till Rubin Medical där man sen får sitt uppdaterings-ID efter det. Och det kan ta ett par dagar från det att man har skickat certifikatet tills dess att man får sitt uppdaterings-ID. Men jag tänker att jag visar er helt enkelt hur ni gör. Och jag har laddat ner programvaran Tandem Device Updater TDU till min dator och ska nu sätta igång. Så det första jag behöver göra det är att koppla upp min pump. Jag har pumpen och kabeln. Är jag redo att starta. Enheten är ansluten och serienumret står i TDU:n och även lika så versionen som finns för uppdatering. Jag läser innantill vad jag ska göra. Så jag väljer bara fortsätt. Det kommer en ruta med viktig säkerhetsinformation som jag måste bocka av. Och då är att man ska ha extra insulin till hands, man ska kontrollera blodsocker för uppdateringen och man ska avbryta all insulindosering, koppla bort pumpen från kroppen och ta bort reservoaren. Och sen också att man låter datorn vara ansluten till ett vägguttag. Uppdateringen måste också få gå klart innan man kopplar ifrån pumpen. Jag avbryter all dosering. Och tar också ut reservoaren. För den behöver jag ändå ladda på nytt när pumpen väl är uppdaterad. Så, då bockar jag av. Och fortsätter. Här ska man följa stegen nedan för att kunna gå vidare. Och då ska jag gå till startskärmen på pumpen, låsa upp pumpen och trycka på ikonen Tandem. Eller loggan till Tandem som är till höger här. Så att jag släcker ner, nu var den öppen. Jag tänder upp. Och nu får jag bara svara här att jag inte vill återuppta doseringen. Trycker en gång där, touchar den och sen så stänger jag av skärmen igen som det står på TDU:n. Och då tänds uppdatera-knappen nere till höger upp. Jag fortsätter. Då står det här att ange uppdateringsid på pumpen. Ange ditt uppdaterings-ID. Detta ID försäkrar att säkerheten upprätthålls under uppdateringen. Och då ser jag det i pumpen också att jag har ett meddelande. Du måste ange ditt uppdaterings-ID för att garantera säkerheten. Har du ett uppdaterings-ID? Ja, det har jag. Och det har vi här. Här har vi det. Så att jag knappar in det i pumpen helt enkelt.
Och vi går till datorn först faktiskt. Kontrollera din pumpskärm. Ett meddelande visas på din insulinpump med fråga om du vill starta om pumpen. Och det vill jag. För det är då som uppdateringen kommer komma igång. Och då har du aktiverat en omstart av pumpen från din dator. Alla aktiva doseringar stoppas och din IOB och maximala bolus per timme kommer att återställas. Är du säker på att du vill starta om pumpen? Ja. Och det står booting i pumpen och programvaran säger att jag håller just nu på att uppdatera. Här är det jätteviktigt att man inte kopplar bort sin pump ifrån datorn. För då kan det gå fel. Så låt den bara vara. Och det står också att pumpen uppdaterar. Så, då var själva uppdateringen klar och själva detta momentet tar ungefär 5 minuter, 5-7 minuter ungefär. Så nu väntar vi här på att pumpen ska starta om. Och i pumpen står det nu att uppdatering är genomförd. Programuppdatering är genomförd. Du kan nu använda din pump. För att återuppta doseringen, gå till ladda och installera en reservoar. Och i TDU:n så står det att nu kan du använda din pump. Om du inte redan har gått igenom vad som är nytt rekommenderar vi att du gör det innan du använder din uppdaterade pump. Och det här har ju gått igenom vid webbutbildningen som gjordes innan man fick sitt uppdaterings-ID. Ditt insulin i kroppen, IOB, har nollställts. Om du nyligen tagit en bolus kan du ha IOB som inte visas på din pump i kroppen alltså. Alla inställningar finns kvar i pumpen, personliga profiler, alla CGM-inställningar, allting finns kvar. Så att det är i princip som om man hade startat om pumpen. Så att nu är vi klara. Och man trycker bara förbi de här sakerna. Och sen är det precis som när man startade om. Eller startade upp med sin pump första gången. Så tack för att ni tittade. Ha det bra.